Hur gör man om man tror att ens kompis kille är otrogen? Ska man berätta det då? Eller är det att lägga sig i andras privatliv? Ja, det här klassiska problemet ska nu debatteras hos Alice Ba. Och vill ni så är ni välkomna att delta i debatten via internet. Adressen är www.tv4.se/alice. Där kan ni fritt vädra era åsikter. Här är hon nu, Alice Ba. Hej och välkomna. Ikväll ska vi diskutera ett klassiskt dilemma. Ska man berätta för sin kompis om man tror att hennes kille är otrogen? Vi ska bland andra få träffa Victoria som tycker att man absolut ska berätta. Och Lisa som tycker att man inte ska lägga sig. Men jag börjar med att fråga er. Skulle du berätta om du trodde att din kompis kille var otrogen? Ja! Oj, oj, oj. De flesta skulle berätta. Du säger jag. Ja, för att hon skulle säkert se det på mig om jag inte berättar. Och skulle hon få reda på det jag inte har sagt det, skulle jag inte ha någon bästa vän med. Okej, okay. Men du sa nej. Jag skulle inte berätta det, för det kan förstöra mer. Det kanske bara är en engångsföreteelse. Okej, okay. Vi ska prata mer med er, men först ska vi träffa Victoria och Lisa. Välkomna. Hej. Victoria, vad skulle du göra om du kom på att din kompis kille var otrogen? Om min kompis kille var otrogen så skulle jag först gå och tala med honom. Och berätta att jag fått veta det här. Och så skulle jag ge honom en chans att förklara det för min bästa vän. Då, eller någon av mina väninnor. Och om han inte skulle göra det då? Då skulle jag säga till honom att då får jag berätta det. Okej, men varför ska du ge honom den chansen att berätta för oss? Jo, för jag tycker att det är hans... Först så får han den chansen att berätta för henne vad han har gjort. Och om han inte sköter det så känner jag att det är min plikt att göra det. Men varför känner du att du skulle berätta överhuvudtaget? För att jag menar, jag skulle vilja själv få den respekten av mina vänner att de gjorde så för mig. För lojalitet är jätteviktigt och så jag tycker det är en självklar grej. Mm. Jag vill inte vara den som vet sist utav alla att min pojkvän bedrar mig. Och sen får jag veta att min väninna vet om det skulle kännas. Skulle jag förlora pojkvännen och min väninna skulle kännas som. Lisa, vad skulle du göra om du kom på att din kompis kille var otrogen? Jag skulle inte berätta. Av flera skäl. Och ett av dem är naturligtvis att komma på vad är det. Det är ju inte ofta man liksom stövlar in i ett rum där två personer har sex. Så ser man då sin kompis pojkvän ute på krogen med någon annan kvinna. Då kan man ju aldrig 100% veta hur det ligger till. Du skulle inte berätta för att du inte kan vara säker. Nej, man kan inte vara säker. Och jag tycker inte att man ska lägga sig där för att man kan aldrig ha full kännedom om två personers förhållande. Så man kan aldrig veta om hon kanske bedrar honom. De kan köra ett öppet förhållande. Det kan vara massor av faktorer som spelar in. Det kan vara en sån här klassisk grej som att det är en gammal klasskompis till honom eller sånt där. Så jag tycker att det är jättedumt att lägga sig och förstöra ett förhållande om man inte är 100% säker på sin sak. Okej, men när du har berättat, Victoria? Jag har berättat. Ja, vad har du då fått för några reaktioner? Bara positiva. Om det har varit någon sån situation så har det varit positivt. Har de blivit tacksamma? Ja, självklart. För vi har ju den lojaliteten emellan oss, eller jag och mina väninnor då. Att om vi får veta någonting, jag menar nu är inte det att jag har sett dem på krogen stå och prata med någon annan tjej. Utan det att man har fått veta till 99% att den personen har varit otrogen med en annan kvinna. Då självklart så berättar jag det. Men är det någon som har tyckt att du har lagt i saker som du inte har med att göra? Aldrig, inte någon av mina närmaste vänner. Jag skulle ha respekt för om jag hade någon väninna som sa att hon inte skulle vilja veta någonting. Mm. Och självklart, men... Men hur kan du vara säker på, eller hur har du varit säker på att de har varit otroliga? Någon gång där? Nej, ja, men det är därför jag har vänt mig till killen och sagt att jag fått veta sanningen. Och då, i de situationerna så har man ju fått det. Fått klara besked. Och jag menar, är det ett rykte som uppstår och alla vet om det så tycker jag att det är stort sett lika illa. För det är ändå min väninna som blir drabbad. Då får han reda upp det. Även om det bara är ett rykte? Ja, då har han ju chans att säga det och då får han förklara det. Men då har jag i alla fall rent fått mitt samvete och vet att min bästa väninna vet att jag står på hennes sida och att hon kan lita på mig. Och jag, ja. Men Lisa, du håller inte med om det? Nej, jag tycker bara så att är man tillsammans med en man, då är det en vuxen man. Och då är det hans ansvar.
Då är det han som har gjort, även om det handlar om en otrohet som har pågått i 10 år eller en snabb flört på krogen, så är det trots allt hans ansvar. Och hans ansvar att berätta. Och är han då en mogen person så gör han det. Och får förhoppningsvis förlåtelse om han fortfarande älskar henne och så vidare. Du kände ändå inte att du hade ansvar för din kompis att berätta? Känner du inte taskig om det inte? Nej, därför att så här, de har ett förhållande. Det är deras ensak. Han är otrogen. Om man nu ens vet det. Han kanske har en liten flört. Då är det ju absolut upp till honom att berätta. Men, jag tycker det. Jag tycker inte man kan sätta mannen i liksom det perspektivet som att han är ett litet barn som inte ansvarar för sina egna handlingar. Men Victoria, har du någon gång räddat något förhållande genom att berätta? Nej, jag har inte riktigt hamnat i den här situationen heller. Men däremot så har jag ju en väninna då vars pojkvän var otrogen. Hon fick veta det en gång. Och sen en annan gång så låg hon hemma i hans säng och sov. Och då hon hade nycklarna i hans lägenhet. Och då kom den här, eller hennes pojkvän hem med en annan tjej och skulle fika mitt i natten då. Och hon rusade liksom upp, eller hur det nu var, oj, han skulle förklara det här att det var någon fika och så. Men fika mitt i natten. Ja, men det var mycket möjligt att det var så, för jag tog faktiskt den gången hans parti. För då ringde han upp mig sen, för det höll ju på att ta slut, och hon ringde mig, vad ska jag göra? Och så här. Varför tog du hans parti då? Nej, för att jag kände, han hade varit på en klassfest. Och han förklarade för mig och han var jätteledsen och han berättade hur mycket han älskar min väninna. Och då jag sa att jag tror... Du trodde på honom? Jag trodde på vad han att sa. Att man tar med en tjej och fika hem mitt i natten. Och kan fika nästa dag eller nästa vecka? Jo, självklart. Men han övertalade mig. För hon hade pojkvän och se så. Så att, men skulle du vilja veta om din pojkvän var otrogen? Självklart. Jag skulle absolut vilja veta det. Och någon av mina väninnor inte berättade det, så skulle jag tycka att de var olojala mot mig. Vad tänkte du säga, Alice? Jag tänkte bara säga så att det är ändå... för det första så är mannens ansvar att berätta. Sen tror jag att tro på... Det är ju faktiskt så att tjejen i förhållandet ska ju tro på sin pojkvän. Det är det handlar om. Man måste ju ha tillit. Och är det så att man ser någon ute på krogen och festar och börjar sprida såna här lösa rykten och inte har klara fakta, det då blir sprickor i förhållanden. Sånt kan ju stanna kvar hos min väninna i hur man mår som helst. Att vem var den där tjejen egentligen? Kanske han förklarar att... Förlåt, det är dig jag älskar och jag är hemskt ledsen när jag flörtade med en annan tjej. Och det var dumt att jag ber om ursäkt. Och det stannar kvar i hennes minne för att jag har byggt upp det till en stor scen. Ett stort drama som blir liksom den otrogna knölen. Men jag tycker vi diskuterar lite olika saker här. För du pratade om en flört på krogen. Men herregud, man är ingen skvallerbytta. Det är inte så fort man inte ska. Ja, men hur kan man veta att inte man själv ligger i sängen med väninnans pojkvän, då kan man ju fan aldrig vara 100% säker på vem han sätter på. Men måste det vara så? Nej, men situationen är, för mig är det ju så att jag skulle ju tala med pojkvännen först. Det är inte så att jag skulle bara, hallå, jag var liksom på Café Opera igår och jag såg din pojkvän, bla bla bla. Nej, men väljer han att inte berätta det, då är ju han förhoppningsvis då över 18 år en myndig person. Och då gör han fast det betyder inte att man är smart bara för att man är... Nej, visst. Men det är hennes pojkvän och då är väl hennes problem om han inte är smart eller inte. Ja, men Lisa, skulle du vilja veta om din pojkvän var otrogen? Ja, och det är av rent egoistiska skäl. Men jag skulle vilja veta. Däremot skulle jag förlåta mina väninnor om de inte berättade för mig. Därför jag förstår om de inte vill lägga sig. Skulle ni vilja veta? Ja, absolut. Självklart säger du. Ja. Skulle inte hon säga det till mig skulle jag bli hemskt besviken. Mm. Jeanette, du jobbar som dörrvakt på Café Opera. Ja. Du måste se en hel del i ditt jobb. Ja, verkligen. Skulle du berätta? Eller berättar du? Jag får ju inte säga vad jag ser på krogen. Det har jag inte lust att säga. För jag ser mycket artister, kändisar, alltså. Jag går inte och säger och ringer Hänt Extra och talar om vad jag har sett. Utan jag, till min väninna, ska säga det. Mm. Men jag måste bara få säga en sak. Jag blir så här upprörd och hör att jag ska inte lägga mig i, säger Lisa. Jag menar, vad är det för kompisar? Jag och min kompis, jag tycker hon är värd det mesta, bästa liksom man kan ha. Och talar inte jag om det för henne. Vem ska hon då få höra ifrån? Jag tycker det är hemskt. Det där är en så typisk kvinnlig åsikt att man alltid ska vara så extremt nära sina vänner. Man ska vara 100%, man ska dela allting. Men då tycker jag så här, har du ett förhållande, då är det inte med din kompis. Då är det med mannen i fråga. Det finns vissa saker du inte berättar, hur öppen och hjärtlig man än är. Det kanske är problem man inte pratar om. Man kan inte veta varenda jävla liten detalj i sin kompis liv. Men Marie, alltså kan man inte förstå situationen. Du valde att inte berätta. Ja, just det. För min väninna väntar barn då. Okay. Och hennes kille kom ett tillfälle hem till mig. Och ville att vi skulle ligga med varandra. Och då kände jag, ingenting hände ju. Och då vill jag... Vänta, hur
Hur sa han det här? När du... När man kom när hem till mig. När din kompis var gravid. Ja, de var tillsammans. Och han kom hem till mig då. Och lite brusad sådär. Mm. Och liksom började göra närmanden då. Jag avfärdade allting och sa att du får gå nu. Och så gick jag till slut. Och då kände jag liksom att jag vill inte berätta det just för att de väntade barn då. Mm. Men annars hade jag nog berättat det, det tror jag. För har du berättat det sen? Nej, det har jag inte gjort. Jag vet inte nu alltså. Så hon vet inte det än idag. Är de tillsammans? Nej, de är inte tillsammans idag. Men det är väl ganska tillförlitligt. Han stötte verkligen på dig. Det var ingen tvekan. Men hur säker bör man vara innan man säger något? Alla ni som säger ja att man ska berätta. Jag är inte speciellt säker överhuvudtaget. Jag har en kompis som var borta hemma hos sina föräldrar ett helt sommarlov. Och sen ser jag hennes pojkvän och så stannade kvar i Uppsala stad när jag kommer ifrån. Och jag ser honom gå omkring och småflirta med tjejer inne på krogen liksom. Och sen gå iväg med tjejerna till andra ställen. Och det jag då säger till henne, min kompis, det är att jag talar om för henne vad jag har sett. Jag har sett din pojkvän stöta och pussa på de här tjejerna. Han har gått härifrån med dem. Snacka med honom om det här och red ut vad han håller på med. Mm. Och det tycker jag, det är man skyldig sin väninna. Ja, och tala om vad som har hänt hon i vad hände då? Hon pratade med honom, det visade sig att det var bara väninnor till honom som hon hade gått vidare med. Och som hade varit lite småfulla sådär bara. Så det hade inte hänt någonting, men det var ju bra att hon fick veta det. Mm. Men det måste hon få göra. Men bör man prata med killen först? Nej, men jag tycker inte, man ska ju inte ta någonting för givet. Man måste ju liksom ha... Man måste ju veta innan. Så man inte går till sin bästa vän. Ja, du, jag såg din kille på krogen. Eller jag tycker man ska nog gräva lite vidare. Man på går det ju fram faktiskt. Direkt. Alltså, ja, men sen har man haft den på en gång liksom. Vad håller du på med för någonting? Mm. Liksom, för är det en bra väninna som hon sa att det är typiskt kvinnligt. Men jag menar, jag vill ha den relationen med mina kompisar som jag är så nära med. Liksom. Det är ju mina vänner. Sen har man ju kompisar lite här och där. Så man inte går och pratar om liksom, ja, din kille var det och så. Om man liksom. Är nära, de är ju som en familj nästan. Ens vänner är ju också som en del av ens familj. De riktigt nära vännerna. Ja, för då säger man ju, först kommer man ju fram till honom. För oftast känner man ju partnern också, va? Mm. Så, vad håller du på med för någonting? Att förstår du vad du liksom gör om han är jättefull och sådär? Sen om han liksom bara drar iväg med henne någonting. Då hade jag sagt på en gång för att. Hon kommer ju lida liksom mer sen annars. Jag tycker det tycker jag också, det är lojalitet alltså. Men vad går gränsen för otrohet? Men det tänkte jag på när Lisa sa att jag måste ju se att de har sex på den. Jag kan, men otrohet är ju inte bara sex. För jag menar, ett förhållande bygger ju inte på sex. Det är ju inte det enda jag har med min pojkvän. Men vad går gränsen då? Nej, men liksom, det är om man ser dem flera gånger tillsammans så kan man ju bara fundera, liksom, vad har de där ihop egentligen? En okänd tjej alltså. Jo, men kyssar. Jag och min kompis kille står och kyssar en annan tjej på dansgolvet. Jag kan bli så här vansinnig, jag går fram och tar tag i honom och säger, vad har du på med? Jag tycker att det är så fult. Det är som att kränka på min kompis. Hon tror på sin kille. Jag tycker bara att det är så... Ja, men just det. Jag förstår. Jag är väldigt nära mina väninnor också. Det är inte riktigt det jag sa att man ska vara nära sina väninnor. Mm. Utan just det här att det är så typiskt tjejigt just att man ska vara så 100% nära. Det så varför har du inte berättat det? Liksom just det här, det är bland många tjejer att man inte ska ha några hemligheter alls. Mm. Men just förhållanden så är det ju så att man kan bråka med vad man säger. Man kanske inte är så lyckligt att säga vi har det jättebra ihop och sen kanske man bråkar istället. Det finns så liksom närvänner som kanske inte vill berätta det för att de kanske vill hålla det för sig själva. Mm. Och då kan man inte se in i ett förhållande och se om det är på väg att ta slut. Eller om han gör det rätta och går och berättar. Mm. Man kan inte se in i sånt. Man kan aldrig vara delaktig i ett förhållande med ens bästa väninna då och hennes pojkvän. Det går inte att göra om man vill. Men det här frågan. Annika, ja. Du tycker inte att man ska berätta. Nej, men å andra sidan har vi pratat om... Var går otrohetsgränsen? Mm. Jag menar, du kan inte gå och vara tjurig och se tråkig ut mot alla killar du möter. Man ler ju. Det är ju en utstrålning man har. Fast där vet vi alla att gränsen inte riktigt går ändå. Vad tycker du att gränsen går? Sexuellt. Vadå? Sexuellt? Så du menar att man kan pussas, kramas och kanske gå fik? Ja, jag menar, varför ska inte jag kunna gå och krama om en killkompis? Pussa honom då? Tycker att man kan pussas också? Men om du kommer, liksom, du är på, liksom, ser kanske om det är liksom din kompis pojkvän. Du ser inte dem att de står och grovhånglar ingenting, men du ser dem kanske, till exempel, de stämmer träff på ett visst fik väldigt ofta. Sitter och kramar handen, sitter och tittar varandra jättedjupt i ögon. Det är ju nästan värre. Men, liksom. Justin, varför skulle du inte berätta? Jag tror att det kan förstöra väldigt mycket och... Jag vet inte om jag ser det så allvarligt som ett så allvarligt brott att vara otrogen någon gång.
Jag vill säga, förstöra så mycket. Kan det förstöra mer än att man är otrogen? Jag menar, har han varit otrogen, då ska han bara ut, alltså. Jag tror att det kan förstöra. Okej, man kan undra hur det känns att vara den som blir utsatt otrohet. Att vara den som inte vet, som alla pratar bakom ryggen om. Nu ska vi få träffa Karina som till slut fick reda på sanningen om sin man. Hej Karina. Hej. Välkommen. Tackar. Hur var ert förhållande? Jag tycker det var jättebra. Annars skulle jag inte ha stannat. Mm. Hade ni ett stort umgänge? Ja, det hade vi. Och mycket familjeliv eftersom vi bodde på landet. Var ni ute mycket? Ja, det också. Bor ju nära Stockholm så att då går man ut ofta. Mm. Men sen blev du gravid. Mm. Och då kunde inte du gå ut lika mycket. Men nej. Din man fortsatte vara ute. Inte riktigt, precis. Men han var mycket ute under tiden vi var tillsammans också. Eftersom han jobbade då inne i stan och jag frilansar så att jag satt mycket hemma och jobbade. Och så han rörde sig lite mer på stan än vad jag gjorde. Anade du att han var otrogen? Nej, fanns inga tecken på det alls. Han ringde alltid hem på kvällarna och kom alltid hem i tid och sådana saker. Men frågade du honom rent ut någon gång? Nej, det gjorde jag inte. Inte förrän det stod disk på köksbänken när jag hade varit bortrest en helg. Då frågade jag honom rent ut. Det stod disk, han hade lite disk. Efter en middag, romantisk middag för två år. Vad sa du då? Vad gjorde du då? Då förstod jag att någonting var fel och det märktes också på honom som var väldigt nervös och konstig. Så då frågade jag honom det om han hade haft någon annan där. Och då erkände han det. Men visste folk i er omgivning att han var otrogen? Jag fick reda på det efteråt då att alla hade vetat om det. Men, eller hade sett honom på stan med olika kvinnor och sådär. Men jag, det var ingen som sa det till mig då. Men varför hade för att de ville inte förstöra, påstår de, eftersom jag var gravid och det var så stor grej så att de ville inte förstöra vårt förhållande. Och hur kändes det? Fruktansvärt. För att då känns det inte bara som att bli lurad av sin man utan även av hela sin omgivning. Och det är inte så trevligt. Men sen, sen fick du missfall och då blev det värre. Mm, precis. Då, när jag var som mest ledsen och jobbig och sådär så började han då igen träffa andra kvinnor väldigt intensivt för att han inte orkade vara hemma då, för det var ganska jobbigt. Ja, för du förlät honom då för den gången när ja, det var disk? Ja, självklart, absolut. En gång kan man ju förlåta. Ja. Det tycker jag man kan göra. Men jag sa då åt honom också att händer en gång till så kommer jag inte att förlåta dig. Då kommer jag att flytta i sådana fall med barnet. Så att men hur visste du då sen när du var så ledsen och han började träffa andra? Hur visste du då att han hade börjat träffa andra? Han berättade då att han hade träffat kvinnor, andra kvinnor då, igen. Var det återigen så då att dina vänner eller sådana som kände till dig inte hade berättat? Absolut. För det här hade också pågått då innan jag blev gravid så hade han varit ute på stan väldigt mycket också. Och, men då var det mest olika kvinnor han träffade. Nu var det väl lite mer samma. Men hur behandlade hans vänner dig efter att det tagit slut? Hur behandlar de dig om de möter dig idag? De behandlar mig med sympati och de är väldigt trevliga. De behandlar mig som innan kan man säga. Men har de berättat nu efterhand? Ja, det exakt. Har jag. Ja. Men det är för att du har frågat? Nej, det har kommit. Några har frågat, eller jag har inte frågat egentligen, utan det är vänners vänner och sådana som har berättat. Och till och med en kille berättade för mig att det hade tagit slut med honom och hans flickvän efter att min sambo då hade smält i henne en massa lögner om att de skulle bli tillsammans efter att han hade haft sex med henne. Och sen gick han då tillbaka till mig. Och det här är ingenting som jag hade vetat om, utan det fick jag reda på efteråt. Men hur känns det, allt det här? Det låter som en mardröm att du har varit tillsammans med den här mannen och älskat honom. Och Det känns inte som det är samma person som har gjort det här som jag var tillsammans med. Men det är samma, om jag möter honom idag eller så är han inte, visar inga känslor för mig eller han är inte alls, agerar inte som den person som jag önskar du att du samma säng med varje natt. Liksom. Önskar du att du hade fått veta tidigare? Absolut. Verkligen. Mm. Hade jag gått på en gång. Vad säger ni? Så jag har en fråga till dig. Vem hade en fråga? Jag undrar om den här gången du kom hem från semestern och han hade lämnat sina bestick. Undrar om han inte nästan ville att du skulle få reda på det då? Men hur korkad får man vara att lämna efter romantiska middagen, eller hur? Ja. Men är korkad, du bara inser det. Ja, inte alla. Men ska jag svara på den? Jag har sagt till Lisa där.
Tycker du att hennes vänner gjorde rätt i att vara tyst? Nej, men det är det. Man måste ju tänka själv i individuella fall naturligtvis. Jag menar, det är ju fruktansvärt. Det är klart att hennes vänner skulle ha berättat. Carina, du tyckte ju att dina vänner och bekanta skulle ha berättat för dig. Ja, det skulle du berättat om det gällde din vän? Absolut, det skulle jag definitivt göra. Och när skulle du börja berätta? Var går din gräns? Jag skulle berätta så fort jag såg det. Så fort du såg att han... Ja, för Stockholm är litet. Man vet vilka som umgås med varandra. Kommer det in en ny i en situation som... Okej, om man bara sitter och äter middag, då spelar det ingen roll. Det kan vara arbete eller vad som helst. Men om det är att de står och håller varandra i handen, att man ser ju det där spelet, romantiska spelet mellan dem. Så därför skulle du berätta med detsamma minsta lilla? Ja, men jag skulle inte springa och säga att han var otrogen om vi bara hade sett honom hålla handen. Då skulle jag säga att jag såg honom stå och hålla handen, ingen mer med det. Okej, programmet börjar ta slut, men jag vill fråga er en gång. Skulle du berätta om du trodde att din kompis kille var otrogen? Ja! Ja, det är fortfarande flest ja. Vi har några envisa nej här framme som inte skulle berätta. Men de flesta verkar tåla sanningen. Så det är väl så att ärlighet varar längst, får man hoppas. Programmet är slut. Hör gärna av er om ni har ämnesförslag. Vår hemsida är öppen nu. Fortsätt diskutera där. Tack för ikväll. Hej, hej.